Wow. Men. Förlorar du din kropp? Ja. Men. Varför måste hon hålla på och sepa sig med en massa... Jag tror inte det. Kröp en sak. Alltså, jag hittar tvättrummet eller något. Oh, hi. Men kan den sluta gå så sakta? Mm, kan inte springa. Mm. Vad går du på TV? I hate you. Vad låter som... Låter som... någon serie. I hate you. Vadå låst? Där är Björn. Du? Snyggt nylla han hade. Jag såg inte. Wow! Var kom han ifrån? Åh! Jag har knivar! Amen! Vad du som... Ja, tack för den. Va? Va? Jag satte den mellan benen på honom. Kniven. Men jag tror inte den syns för dig då. Han ligger där på marken. Vad gör han, jockey? Det är nog som... ner här va? Oj. Verkar som... Nej! Jaha, det var bara skugga. Men... Time... What? Oh, en kropp. Ja, vad du. Jag har en bomb. Va, det är jag. Jaha, vad du. Va, du kan inte explodera. Ingen aning. Men. Det där kommer bli störande. Rank up. Ja, men jag var inte hur länge som helst. Nej, det är tot cheesehead. Jag hatar de grejerna, de är så jävla väl använda. Men akta. Vad ska vi? Jag vet inte. Jag tänkte att vi skulle ner hit. Här har vi någonting. Oj. Aj. Men det är... Jag vill klicka innan. Nej. Akta. Jag tappar min kropp. Jaha. Fin björn. Vi ska inte ner då. Jag vet inte. Jag var typ där nere innan. Wow. Det var en skugga. Ja, dåligt utomhuset var då. Här inne. Kolla ut det genom det fönstret. Det är jag. Det var verkligen budgeten. Ja. Fast det kan ju också vara optimisering. Jo.
Ja, det är inte som i Source-spelen när de bygger upp i värsta hela staden. Bara för att omgivningen nästan ska se bra ut. Fast det gör de inte. Nej, men ja. Jag har ingen aning vad fan vi ska. Nej. Det verkar ju rätt. Eftersom vi ska inte hit då. Nej. Jag ska springa tillbaka då. Så det är så störande när man inte vet vad man ska. Loading. Nå, jag gick upp. Hur? Jag bara gick upp. Samma trappa. Aha. Går ni här? Aha. Hej. Hallå. Här har vi inte gått ner. Ja, det var något också. Eller är det där vi kom från? Här? Ja. Nej! Jag har ingen aning om man kan hoppa över det, så jag testade det, men jag ramlade ner. Wow, där inne har vi någon. Ah! Jag skulle säga inside. Jo. Bara du en spy. Mm. Hit kanske vi ska. Hit ska vi då. My family will be gods. No, mine will. Eller något. Mm, de här hålen ser inte så lockande ut. Nej. Jag kan inte ens gå in i dem. Jag försökte. Det kommer ju dem ut honom. Hoppas det kommer många, för det var en sån här grej. Jag skulle göra döda 15 stycken under en och samma... Den här konstiga grejen. Wow, hela spelet har lagat in. Hoppa. Oh, men! Vad händer nu? Någonting. Här var det. Jag tappade min... Kropp. Jag tror det finns headshots för mig där. Nej. Nej, men... Du åkte ner. Helping hand fick du. Wow! Fan, vad snygg han var då. Han såg lite pilskare ut. Vad fan, ute i skogen nu? Vad det här påminner om G-mod. Den, ja, den där, den då. Hur kom du dit fram så fort? Jag vet inte. Jag hoppade en massa. Ja, det gjorde jag med. Jingsang, Jingsung, Jingsun. Ja, nu talar de om jävla namn. Steal yourself. They know your Steal yourself. Away. Wow. Där gör vi det. Kan du inte ta till snipern? Och jag är nere. Get him, get him, get him. Gotta move, let's gear up. Gotta move, let's gear up. Nu är mitt i hörnet. Varå? Jag kan ta upp en granat, träffa väggen där uppe, rakt i hörnet där han stod.